Hej allihopa! Idag ska vi ta med på en bilresa genom Tyskland. Vi startar i den historiska hamnstaden Rostock som ligger längst norr vid Östersjöns kust. Och vi kommer ta oss hela vägen, cirka 70 mil kommer vi att köra idag, till den pittoreska staden Berching som ligger nere i Bayern. Färdvägen går via A19 då ner till Berlin och A9 vidare söderut, och vi kommer att passera igenom några av Tysklands absolut mest ikoniska landskap. Men vi börjar vår resa på A19, en av de viktigaste motorvägarna i nordöstra Tyskland. Rostock, som är känt för sitt gamla universitet bland annat och sin rika sjöfartshistoria, ligger bakom oss nu när vi kör söderut. Och i början här i regnet så passerar vi genom landskapet Mecklenburg-Vorpommern. Där ser vi vidsträckta fält, täta skogar som rullar förbi. Trafiken är ofta ganska lugn här och vägen den sträcker sig rakt fram genom ett ganska flackt landskap och lite långtråkigt. Men efter ett par tre timmar när vi närmar oss Berlin så börjar landskapet sakta förändras. De här vida fälten ersätts av tätare bebyggelse, det blir industrier och vi kan faktiskt ana huvudstadens silhuett borta i fjärran. Men vi kör inte in i Berlin utan vi rundar staden och fortsätter söderut, och nu byter vi då från A19 till A9. När vi kommer in på A9, en av Tysklands äldsta och absolut mest trafikerade motorvägar. Så vägen är bred och välunderhållen, och det gör ju att vi ändå kan hålla ett ganska bra tempo. Vi kör genom Brandenburg och Sachsen-Anhalt, passerar flera småstäder och byar, och det är så här, skog avlöser fält som avlöser nya skogar. Vägen är ganska rak men samtidigt så den flödar smidigt. Vi känner nu att landskapet börjar skifta. Nu börjar vi närma oss Bayern. Det flacka landskapet som vi har haft längre norrut börjar bli mer kuperat. Och om inte länge så kommer vi att se Alpernas första bergstoppar som reser sig i horisonten. När man kommer in i Bayern och känner av den sydtyska atmosfären så det blir ett helt annat landskap helt enkelt. Grönt, frodigt, böljande kullar, skogar, små byar längs vägarna. Och ju längre söderut vi kommer desto mer påtagligt blir det här bayerska inflytande. Vi kör vidare förbi Nürnberg. Den staden är ju känd för medeltida arkitektur och mycket historia. Vi har inte varit där, så det står på vår to-do-lista. Men nu är det inte långt kvar till vår slutdestination i den här filmen, som är Berching. Berching är en av de bäst bevarade medeltida städerna i Bayern. Med gamla stadsmurar, vakttorn och charmiga korsvirkeshus. Det ska bli riktigt spännande. Häng med när vi besöker Berching. Vart är vi på väg nu? Nu ska vi till Berching. Vi är strax norr om Ingolstadt. Vi stannar till på en ställplats här. Vi har kört 70 mil nu från Rostock. Så nu är det dags att vila lite. Tänkte vi. Känns skönt. Ja, det blir bra det. Så nu ska vi in till en liten by. Ministad, jag vet inte riktigt hur stort det är. Det ska finnas ett historiskt center. Och en ställplats med rätt många platser och el och alla faciliteter. Vi behöver tömma och toalett och sådär. Så det har de här. Det låter som en bra plan. Mysig liten stad. Det här heter Karm. Den lilla byn. Det var cirka 1,5 mil ut på bygden från autobahn. Det är ganska skönt också att komma sig lite bort från trafiken. Verkligen.
du kör in, kör rakt över här. Ja, Och så kör du mot den bortre. ja, precis. Rakt in här, ja. Precis, då har vi sol. Här behöver vi inte heller köra upp på klossar, tror jag. Det är skitbra. Perfect! Vi är framme! Shit, vad skönt. Hur åker den? Stäng var nära. Mil senare, Carina. Ja. Shit, vi har kämpat. Då blir det en komma fram Paderborner. Den har vi inte testat förut. Nu är vi i alla fall framme i Berching. En liten historisk stad ska det vara. Vi hittar en ställplats på Park for Night. Cirka 1,5 mil från motorvägen. Riktigt nice. Så här ser det ut här. Med el. Kostar 50 cent kilowattimmen. Och det kostar 7 euro att stå här en natt. Förra året vi åkte hem så stod vi i Hilpoltstein ganska nära här. Så det här ligger alltså strax norr om Ingolstadt. Söder om Nürnberg, ja, mellan de större städerna då, mellan Nürnberg och München. Så här har vi tömning av både gråvatten och toaletter. Och lite senare här nu så ska vi gå in till den historiska staden. Vi ser kyrktornet där mellan träden. En liten kilometer att gå in. Fick vi veta av våra grannar. Jättetrevliga tyska grannar som berättade lite. Så det här blir bra. Nu blir det komma fram öl i den 26-27 gradiga värmen. Och sen hoppas vi att det inte kommer en granne. För tanken här är tydligen att det ska stå 2 bilar per så här grusruta. Och sen har man då gräset att tillgå. Men det är så pass mycket ledigt så att vi tänkte vi tar en hel grusyta här. Och så hoppas vi att det går bra. Vi packar ju bort våra stolar när vi drar iväg. Så i värsta fall sen så får vi sitta bakom bilen här. Det kommer lösa sig. Eller hur, Carina? Det blir bra det. Nej, hon är för upptagen. Ja. Ja, okej. Du är bra. Du är med. Det är toppen. Vi säger så länge. Nu ska vi in till Gamla stan här i Berching. Där nere ser ni ställplatsen. Och sen ska vi gå längs kanalen här. Fick vi reda på. 300-400 meter. Så kommer vi ner till Gamla stan. Ja. Får vi se vad den har att bjuda på. De har italienskt, de har restaurang och pizzeria. Ja, de. Ja. Italienskt i Tyskland. Kan det vara pizza med schnitzel på eller? Ja, och kanske det. Mm. Och lite apelstrudel. Ja. Vad är det för vatten som går här då? Ja, Bra idé. Bra fråga. bra fråga. Det är ju inte så länge sedan vi passerade Donau. Så skulle det ju kunna vara en avstickare till den. Men vad är det här? Ett litet mini-Visby eller? Ja. Här kommer vi fram till bymurarna. Coolt ändå. Det är coolt när man tar små svängar bort från autobahn. Hittar de här små byarna. Man har aldrig ens hört talas om dem. Jag har inte, eller vi har inte hört talas om den här Berching.
Men här finns den alltså. Det ser verkligen ut som muren i Visby nästan. Ja. Det ringar in staden. Och bilar finns det här också. Går vi in genom bymuren här. Spännande. Där borta har de en grej. Skugga. Där borta. Vi försöker hitta något ställe att käka middag på. Och ta en öl. Det vore ju trevligt. Här är den här pizzerian. Ja, det är ju fint. Vi ser vad som finns lite längre bort här också. Vad säger du? Där är hållet vänsterut. Ja. Annars måste vi bort dit. Det är sol. Ja. Vi inte sitta i skuggan nu. Nej. Man ska inte gå högklackat här. Tack och lov. Eller jag har inga problem att sitta i skuggan i och för sig. Jag vill inte ha tyst. Nu ska vi ta en pizzeria då. Vi tar bara en liten runda bortåt så kan vi gå tillbaks i så fall. Det där ser ut som glass och espresso. Ja. Ja, små tyska städer med ringmurar, det finns det gott om. Det här var ju ytterligare en gullig sak. Det där ser ut som ett bra ställe, Carina. Absolut. Vi kollar väl deras meny. Det gör vi. Det gör. Kolla bakgrunden, den är ju häftig. Jag funderar på också att bo folk där, men de gör nog det. Ja, men det tror jag nog. Grekisk. Grekiskt? Jaha. Ska vi ta grekiskt? Vi kommer ju från Grekland. Ja, det spelar ingen roll. Ska vi Ja. Ja, det kan vi göra. Jag ska bara fota det här huset här borta. Vi kikar lite vidare. Vi ska ju till Italien, men en italiensk pizzeria och Biergarten. Det måste vi kolla på. Men vet, kanske bra. Ja, sitter lite i skuggan här mitt i. Vad säger du? Vill du sitta i solen? Ja. Vi sätter oss på den här mysiga. Där sitter man liksom undangömd. Ja, den här greken blir det. Något kan vi leta. Det är klart vi kan. Då kanske man kan ta en Oso. Jag menar, när man är i Tyskland, varför inte en Oso? Ja, ni hör ju. Det kan bli galet. Ja, vad blev det nu då, Carina? Det blev en spaghetti bolognese. Inte illa. Nej. Det blir gott det. Ska du äta då? Jag ska äta en souvlaki. Fleisch. Så det är lite... Spännande. Ja, men det blir gott. Souvlaki och tzatziki och pommes. Så, jag har också öppnat. Så är det... Mm. Ja, de övar i kyrkan. Vi kan se om vi kan gå in. Men dörren är öppen så. Vi går in i kyrkan och kollar. Ja, då har vi gjort Berching. Eller Berching. Vi vet inte riktigt hur det uttalas. Ah, ja. Men i alla fall, helt otroligt vad det finns så här småstäder i Tyskland.
Så coolt att gå igenom. Och god mat hade de också. Nu åt inte vi traditionell tysk mat kanske. Vi åt ni såg vad vi åt. Kolla vad vi hittar. Nej, de har stängt här alltså. Ja, okej. Då får vi inte gå upp på ringmuren den här gången. Nu ska vi promenexa tillbaka till husbilen. Och vi sitter väl och chillar en stund och sen går vi och lägger oss och sen blir det en längre etapp imorgon. Vi tackar för att ni har hängt med på den här filmen. Alltid lite roligt. Ja, nu ska vi vidare. Nu ska vi till fortsätta genom södra Tyskland, Bayern, in i Österrike och över Alperna och in i Italien. Ja, och det är ju vårt slutmål på den här semestern. Vi kommer ju att hänga runt i. Ja, precis. Vi har någonting i ämnena. Så får vi se hur det blir med det. Det har du helt rätt i. Men det avslöjar vi inte nu. Nej. I alla fall en himla trevlig start på resan. Är det. Så är det. Hej då! Hej då!